Alltså, det är helt oförskämt, men får vi ta din stol? Vi har inte så många stolar här. Ja, det där känner man igen. Det är konstnärerna som... Ja, det är snickrande det är. Det måste det vara för dig. Ja, en riktig musiker. Som gör någonting som du har gjort. Ja, precis. Kan vi inte höra mer på dina signaturer? För du är verkligen TV:s signaturskapare nummer ett. Det är... Nej, inte nummer ett. Ja, nästan i alla fall. Det här är kanal 1. Hur gör du när du gör en sån här? Här är svepet. Ja, det är svepet. Det sitter man och funderar och så kör man igång. Det låter ju väldigt lätt, men det måste det vara lite svårare. Nej, det är jättelätt. Och kan man komma med en beställning till dig? Ja, det är ju så det funkar, va? Mm. Att ni kommer och säger att vi skulle ha någonting som passar lika bra till begravning som bröllop. Någon låt. Och hur tänker du då? Ja, då gäller det att fundera. Och så sitter man och känner, så kommer det alltid något. Ibland är det dödsdåd. Om du ska ha något som är lite glatt så här. Trekvarts. Trekvarts, den är ju glad att fundera. Mm. Hur glad måste du vara då? Nej, jag blir ju glad av att hålla på med det. Jag är glad för hjärnan. Men om svepet ser lite mer dystert där på annat sätt. Ja, fast kul ändå. Ja. Hur fungerar det sen då, när du har en idé? Alltså, har jag ju en studio hemma. Va? Ja. Och som jag kan spela in vad jag vill, och så då instrumenterar jag och provar olika ljud och så. Och sen så får ni höra det här och säga att det vill jag inte ha. Mm. Konstnärer finns det gott om i TV-huset. Det här är en form av konst, och inne i själva TV-huset så finns det ännu mer konst. Ja, här i radio- och TV-husen finns det åtskilligt.